Hej älskling. Se på mig Leif. Har du suttit här hela dagen? Du skulle ju skaffa jobb. Jag ska till lärarkandidaten. Och vad är det här? Kronofogden? Varför har vi fått det här? Nej, alltså det där är ingenting. Det är bara ett brev. Är det en obetald räkning? Vi behövde ju pengar. Det är ett litet lån bara. För fan Leif, du kan väl inte låna pengar utan att prata med mig först? Det måste du väl förstå? Jag ska fixa det. Jag ska ju till Arbetsförmedlingen imorgon och sen... Jag lovar, jag ska fixa det. Jag ska fixa det, Lena. Snälla, jag ska. Skaffa ett jobb som alla andra! Det är ett rån. Ge mig pengarna. Lägg pengarna i påsen. Det är ett bankrån. Det är ett rån. Jag skjuter. Det är ett rån. Lägg pengarna i påsen. Rör dig så skjuter jag. Det är strumpbyxor va? Det är strumpbyxor. Du behöver strumpor. Jag behöver bara dem. Hur mycket kostar de? 100? Nej, de kostar 80 kronor här, ja. Men vi kan också ha en liten extra pris. Du kan ha den här för... Du kan få den här för... Där, 100 kronor. Blir det bra så? Också? Nej. Den passar jättebra till. Nej. Om du vill ha det. Tack, 100 kronor. 100 kronor. Ja. 100 kronor, de kostar 80 kronor. Det är ett rån! Ge mig pengarna! Ge mig pengarna! Jag har inga kontanter. Du måste betala med kort här. Ge mig pengarna för fan! Det är ett rån! Det var bullar här som en annan kund glömde. Jag vill inte ha några jävla... Fan! Men gud! Men gud! Hur gick det? Lena! Har du gjort illa benen? Nej, huvudet! Huvudet! Vänta, jag ska hjälpa dig att få någon mjukstunder. Oj. Men vänta, ska du se? Ja, stackare. Vänta. Men Leif, vad har hänt? Hej. Ja, vad har hänt? Jag gick till Arbetsförmedlingen som jag sa. Jag sökte jobb som jag sa. Men de hade ingen jobb till mig. Och dessutom... På vägen ut så ramlade jag. Men stackars Leif. Men jag köpte bullar i alla fall. Jag ska ordna det här, jag lovar. Men inte idag. Vill du ha en? Gärna. Jag orkar inte nu. Jag har ätit hur många som helst. Men Leif? Mm. Är det något du har glömt att berätta för mig? Inte nu, Lena, snälla.